Vad mysigt det var, Maria. Ja, varsågod allihopa. Ja, den här middagen känns ju som upplagd för disaster. För här har vi ju Siv som man har blivit utskälld för, helt rabiat. Och sen har vi Gunilla som tydligen är packad. No, champagne. Och sen har vi då Elena som inte säger flaska. Och sen har jag Maria då. Och jag och Maria, vi har ju bondat. Så Maria kan ju alltid ha en trevlig middag med i alla fall. Mm. Mm. Sa du till Gunilla va, om missuppfattningen? Nej. Nej. Hon sov. Mm. Jag hann inte mer än att ta första tuggan i maten så var dramat igång. Men Gunilla, jag vill berätta vad som har hänt nu. Att när vi hoppade och dansade, jag vet att du drack jättefort och du sa så här, jag blev lite full. Ja gud, alltså hela rummet var precis som om det seglade så här för mig. Men fattar du och fortare och fortare gick musiken. Fattar du vad du sa på slutet? Liksom, du sa så här, ja men du dricker ju mycket mer än vad jag, eller du dricker mera. Så sa Åsa så här, och min kompis skulle säga det, skulle jag bli arg. Och sen så gick jag till dig och berättade efteråt. Mm. Men jag tror inte du minns det. Jo, jag minns det. Men vi skrattade åt det för att vi vet ju alla att du... Ja. Men dricker men, ju inte Åsa, speciellt. Du dricker ju inte mycket. Alltså, nej, men du dricker mer än jag. Och på grund av att du har mer vana att dricka. Jag dricker kanske en gång i månaden. Ja, alltså. Exakt. Så, nej, jag vet, då har jag vet. Mer vana än jag. Det blir lite bråk. Så att det blir lite bråk. Vem bråkar? Jag och Åsa mot Siv. För vi blev jätteledsna att kuta till dig och säga... Grilla, vet du att Åsa... Och sen drar hon in mitt namn, för jag sa inte ett pip. Sa att bla, bla, bla. Vad du gjorde var att du sprang det första du gjorde. Nej, för att stir up a fight. Jo, But it's not a fight. Jo, men vi hörde ju. Nej. Jo, det enda jag vi sa... var precis där och vi blev jättechockade. Ja. Gud vad onödigt. Yeah, but that's not what I meant. Alltså, Siv är här för att ta plats. Hon är som en stor mosquito som man bara vill liksom fly away. Hon försöker bitas hela tiden, men det går inte. Och jag hatar myggor. Men du, om du nu är som fredspipa och vill att jag och Gunilla ska gå vidare i våran fight och bla bla bla. Varför är det första man gör att gå och säga, Åsa sa det här, Åsa sa det här. Det är som att sätta tändväska på en eld. Åsa och Maria jag tog upp, för att bråka, men nej, men det jag tycker det. Du gjorde det. Nej, men det är ju inget bråk. Det hörde inte ni. Jag sa till Gunilla, du måste säga ursäkt till mig. Vem bryr sig vem som har sagt det? Jag blev ledsen. Ja, det hade du kunnat sagt på But I apologize to you bitches, didn't I downstairs? What? Snälla, var god och kalla mig inte för bitch. Nej, inte jag heller. Det där snacket passar inte här, tycker jag. Jag kommer aldrig kalla dig för såna ord. Skulle inte ens tänka om det. Är det någonting jag snabbt tappar respekt för? Det är kvinnor som kallar en annan kvinna för såna hårda ord. Du sa så, vad sa du när du tog mig och Gunilla upp här? Vad sa du då? Och nu har det plötsligen blivit kompisar. Men det är väl inga kompisar? Yeah, really? Oh, come on, really? Men vad är det för fel? Men du vet att vi är det. Du vet att jag och Gunilla var kompis i 5 år. Inte Hur plötsligen. Hur ska jag veta det? Because you're on social media, aren't you? Det är du. Ja, exakt. Du ser oss. Thanksgiving together. Men nu har du precis sagt att you bitches. Ja, men jag sa jag bad ju är om ursäkt. Det är bara så konstigt. And you don't want to get it, then you don't want to get it. What can I say? Nej, we don't want to get it när du kallar oss för bitches i samma mening. Ja, men alltså, okej. Men, okej. Vem skrattar nu? Myggan. Jag tror att jag kände mig så gängad på. Att they were ganging up on me. Att det var något så här, jag måste göra ba-boom, så här. För att jag bara kände liksom att... Vadå? You're beating me up.
Så jag tror att jag sa bitchet för att liksom shut up people. Hör vad jag säger. Jag är jätteledsen när jag sa bitches. För jag är inte så. Men jag blir lite excited. Så att jag bara, jag är lite så. Så att ursäkt, jag menar inte det. Yes, tack. Men det har varit en lång dag with a lot of drinking. Kan vi skåla för det då en gång? Jag godtar din ursäkt. Och är det någon som dricker här snabbt? Så är det jag. Och det står jag för. Ja, det... Skål, mina vänner. Elena. Skål. Jag är osäker på Siv. Jag vet att hon försöker mena väl, men hon kanske själv känner sig osäker och det hon vill säga så kommer det fram fel och kan lätt missuppfattas. Du och jag då, Åsa, vad kommer hända med vår relation? Jag tycker att vi är civiliserade och bra som det är. Du och jag då, Åsa, vad kommer hända med vår relation? Om det finns något. Jag tycker att vi är civiliserade och bra som det är. Ja, jag tycker om din hund. Han är ju så gullig och rar. Det värmer mitt hjärta att du säger så. Nu när vi ändå diktar oss och du ändå frågar frågan så kan jag känna så här... Det är svårt, för alla er här vid det här bordet har barn. Du har barn, du har barn, du har barn, du har barn. Vissa saker säger man inte bara. Nej, men då kommer jag må bättre när du får ditt barn. Du är en sån jävla skit! Men barnlösheten var ju inte att jag hoppade på. Jo, det gjorde du. Jag sa innan, jag vill inte att du ska vara Det var inte ledsen. Det du sa. Du sa, den dagen du får barn så blir du en bättre människa. Nej, jag sa, du kommer att må bättre när du blir mamma. Det skippar vi, Gunilla. Vi skippar det. Du måste fatta mina intentions. Ja, men du har redan sagt förlåt för det. Så det är ju klart. Men jag vet inte om jag har fått godtagen ursäkt. Gunilla verkar inte förstå att jag verkligen inte vill prata om vissa saker. Jag verkligen säger så det räcker, vi skiter i det, vi pratar om det med zippet. Snälla du, inte tror du väl att jag skulle ha sagt så här till dig? Illa ment, vetande att du inte kunde få barn. Jag säger bara, det är inte lätt att sitta med kvinnor som har barn. Som pratar om sina barn. Och inte blir slängt i sitt face. När du får bli en barn så blir du en bättre person. Jag hade gått igenom 2 IVF. Maria, du visste om det och du tog inte... Förlåt, Åsa. Ja. Klent. Sen kan jag bli så irriterad för att folk lägger sig i det. När man bara inte vill. Kom. Jag är jätteledsen att jag var en klen vän. Men jag vet inte riktigt om man vågade liksom ryta till. Allt var så stirrigt. Jag är jätteledsen, Åsa, att inte jag var en bättre vän då. Siv, blunda inte och tyck att... Gunilla? Jag menar i all välmening. Hon kanske kan skaffa sig barn ändå, adaptera barn. Man kan bli fostermamma. Det finns massor med sätt som man kan ta hand om barn. Jag hade ingen aning om att hon hade gått igenom IVF. Jag hade aldrig uttalat mig på det sätt jag gjorde om jag visste att hon inte kunde få barn eller hade svårt att få barn. Jag vet inte hur vi tröstar henne. Jag känner som hjärtat går sönder på mig nu. Det är ju fruktansvärt elakt. Och jag är inte någon elak person. Alla måste få en kram, du vet. Jag tog en breath mint. Ja! Går det bra? Ja. Jag tog en breath mint. Så länge. Jag
Gud, jag vill ingenting hellre än att... Nej, men vet du vad jag menar? Sluta! Jag vill ingenting hellre än att du och jag ska bli vänner igen. Nej, men det jag vill mena. Jag vill det. Alla alltså, jag tycker det. Så mycket så om dig. Jag tror inte att Millie har det heller. Efter ikväll så skulle jag inte vilja något hellre än att ha dig som min vän igen. Ja, men det är okej. Okay. Jag gråter med dig och jag vill att du ska vara lycklig. Och det är okej. Okay. Nej, men kan du säga det då? Ja, det är okej. Okay. Ja, men jag menar det. Okay. Kan du göra det? Det är okej. Okay. Ja. Liv! Åsa, ja. Jag vill det så gärna. Det kommer från hjärtat. Ja. Det kommer från hjärtat. Det är inte gott att lukta, Gunilla. Jag hade kramat dig. Är det Sivs parfym? Du är så fin och du är värd allt. Ja, tack så mycket. Alltså Gunilla, hon har ju bett om ursäkt. Hon ber om ursäkt för allt möjligt hon har sagt och gjort och sådär. Och jag känner så här, ja. Din ursäkt är godtagen. Jag orkar inte bråka längre. Dan. Skål, Åsa. Ja, skål. Jag är mest glad att Gunilla är så glad. Jag tycker det är så bra också att, ni, att det är bra. Jag kan inte tänka mig att det kunde gå bättre än vad det har gjort mellan Åsa och mig. Det är ju jätteroligt. Jag är glad. Men lyssna, här skulle vi kunna insjunkna i... Vad du vet. Ska vi träffas? För frukost imorgon. Ja, det gör vi. Och sen kan ju vi prata vidare. Mm. Härligt. Härligt att höra. Jag tyckte middagen overall var faktiskt väldigt kul. Såg ni vad glad Gunilla blev? Och jag tror, jag bara ryser. Jag tror Åsa kände sig också ganska lättad. Jag tror båda är trötta på att bolla om det här. Jag är faktiskt ganska stolt över att vid den här middagen så sa jag vad jag tyckte. Och jag är inte rädd heller att konfronta. Är det bra, Gunilla? Ja. Gunilla är det som var. Ja, jättebra. Jag tror att vi alla var väldigt ärliga och vågade dela med oss. Som vi kanske inte har gjort förut. Kolla på sig själv, hon var jättebra!